vet vad jag kommer missa, för jag missar exakt på alltid samma ställe. Tyler också. Det är Tyler också. Och Tien också. Jag följer mig i alla fall. Och det här kan jag inte bomba det som kommer av. Nu kommer jag missa igen. Nej då. Ja, det där är. Nej, det var crazy standard. Bo en miss och en great och så typ i perfekt. En outlet med en hand. Men jämfört med spread i alla fall. Mönstret är skitbra. Det är en mixa också. Ja, det vill jag liksom bara... Nej. Jag kan inte trycka in fyra heller. Jag kan inte byta typ masha och hoppas på lite tur heller. Vilken bort det. Mina knappar klistrar typ fast när jag spelar tror jag. 22 var ändå inte för dåligt. Nej. Måste jag visa Gert igen eller? Ja. Ja, okej. Okay. Det är den jag har fuskat. Jo. Man... Jag ska inte ställa en dator. Nej, jag vet. Jag ska aldrig köpa en dator på Alcon. Ja. Han är ju CP. Kan du spela på Facebook? Jag? Jag har kört en gång typ. Det var när det släpptes, så det kanske är lite bättre än jag vet inte. Men för mig att det var typ, jag tyckte det var för lite. Va? Alltså... Kör en låt nu då. Det var ytan man ser typ. Men typ, jag vet inte hur det ser ut när man spelar, men typ, allt där nere är så mycket... Mycket mer uppe. Vad spelar du med en hand då? Den där? Ja.